Hej och välkomna till April's Fool Racings YouTube-kanal. Det är onsdag. Jag är i garaget, tror det ej. Man lär ju ligga på om det ska bli något. Idag har jag åkt runt och grejat runt lite grann så att jag har varit lite sen hit och har väl inte hunnit med så mycket som jag borde. Men Hedersen är på plats. Den har vi fått hit där. Så nu är den dragen tillbaka där den ska vara. Och där kommer växelvajen ner. Det där är väl kanske lite nära. Jag får titta på det där om jag kan göra om det lite grann. Den försvinner in där. Och där inne, lite längre än du ser vajen, så sitter du nu i en liten sprint. Jag fick inte tag i den jag skulle ha, men det vart en saxpinne som också funkar. Och så har kofångaren blivit bortplockad. Det är ganska enkelt. Det är två skruvar, eller fyra skruvar, så den loss. Och så där mycket väger det. Om man gör en egen kofångare i glasfiber och använder lätta grejer till fästen. Det där är ungefär lika mycket som originalfästnat i originalkofångan väger. Sen väger ju den också lite grann, så att vi har väl bantat bort cirka 14-15 kilo bara på kofångaren i fram. Och den tog jag bort för att kunna fästa upp de där stagen för växellådskylet. Sen när jag dragit fram kablarna till lysen, blinkers och parkeringsljus. Det där är det kanske inte det snyggaste. Men här uppe har jag gjort i ordning en aluminiumplåt som går ut hela vägen och täcker alltihop det här. Och kommer att hålla upp grillen hela vägen över rakt ut så att det blir tätt ovanför där. Så att det, där har vi dragit med de här buntbanden jag hittade på Biltema som jag inte ens visste att de hade. Med en liten ögla så du kan fästa dem och så drar du fast kabeln bara. Det är jätteenkelt. Det var en grej som gjorde det lite lättare att få ihop det här. Då avslutar vi onsdags lilla videoklipp hemifrån köket. Jag glömde helt enkelt att göra en liten avslutning idag. Jag såg till min glädje att det har ploppat in två nya prenumeranter. Ni är jättevälkomna. Och det finns fortfarande plats för en... Ja, cyberrymden är oändlig. Det finns plats för hur många som helst. Jag fortsätter imorgon med att greja vidare med lite elgrejer så jag får bort. Och sen så ska bilen, kofångaren ska tillbaks. Sen ska bilen ner på backen och ställas upp på lyften för att sen kunna börja bygga lite avgåssystem under. Så att då tackar jag för mig idag. Och ni vet hur det är. Gilla, dela, prenumerera. Ha det bra. Hej.